Jag ska sätta upp ett samband som visar hur kostnaden y kronor beror av x gigabyte. Och Då har vi ju att y är lika med vår proportionalitetskonstant gånger x. Och I den tidigare uppgiften så bestämde vi ju att proportionalitetskonstanten var 20. Så vi får helt enkelt då att y är lika med 20 gånger x. Sådär.